Tack så mycket. Stadsmusikkåren har ju en vana att bjuda in gästartister. Inte så sällan så är det långväga ifrån, till exempel Stockholm. I år tänkte vi annorlunda och tänkte lite närproducerat. Så sakta gjort, vi kontaktade morfar Ingemar. Han sitter där. Och han förmedlade frågan vidare. Och sen var saken klar. Man säger inte nej till morfar. Vi har sett de här tjejerna under hösten på TV i deras kamp att få komma med i Idol. Men framförallt så i våras så var de starkt drivande i kampen för att bevara estetiska programmet här i Hässleholm. Båda två har spelat blåsinstrument. Må hända påtvunget, morfar. Och nu så är de i startgroparna för sina egna karriärer. Ge en stor och välkomnande applåd för Eden och Alice Alm. Tack så mycket för att vi får sjunga med er ikväll, och vi är jätteglada att vara på hemmaplan i Hässleholm. Jag heter Alice, och det är jag som är Eden, och vi är tvillingarna Alm. Och nu ska vi sjunga. Och nu ska vi sjunga en låt som heter Happyland. Good night.